Det roligaste med mitt arbete är att få träffa människor. Jag tycker det är jätteroligt att få hjälpa kunder och vara en del i stora ögonblick i deras liv. Det kan vara allt från nyblivna föräldrar som vill öppna ett sparkonto till ett bostadslån för att bygga sitt drömhus. Jag är Felicia Lindblom. Jag jobbar som kundansvarig på Ålandsbanken. Mitt mål är att hjälpa kunder och hitta olika lösningar som passar kundens önskemål och situation. Jag har universums bästa arbetskamrater. Jag har ett omväxlande jobb och det känns som att jag gör stor skillnad i verksamheten. Jag heter David Kluet. Jag jobbar på Ålandsbanken som projektledare inom affärsutveckling. Ingen dag är en andra lik på Ålandsbanken. Jag koordinerar teamets arbete. Jag planerar, leder, inspirerar och samlar projektmedlemmarna mot ett gemensamt mål. Och hjälper till med problemlösning. Och jag brinner verkligen för att hjälpa mina kollegor. Jag tycker att Östersjöprojektet är väldigt häftigt. Jag är då uppvuxen på Åland, jag bor på Åland, så Östersjön är väldigt viktig för oss ålänningar. Så jag är stolt över all tid och kärlek som Ålandsbanken ger till Östersjön. Ålandsbanken är precis rätt storlek för mig. Den är precis så stor så att jag känner att jag kan växa i min roll. Den är precis så liten så att man kan få den familjära känslan. Vi är verkligen en relationsbank. Vi på Ålandsbanken, vi går vår egen väg.